Det här pannbandet är gjort för en vuxen och det mäter i bredd. Centimeter. Och på längden mäter det 51 centimeter. Och för att göra det här pannbandet så behöver du då givetvis garn. Du behöver en knapp. Du behöver synålar, en virknål och en sax. Och knappen är nästan 3 cm i diameter, 2,8 för att vara exakt. Då sätter vi igång. För att starta på pannbandet så behöver vi som vanligt en löpuggla. Och den kan man göra på olika sätt. Jag brukar ibland lägga den runt fingrarna, tråden på det här viset. Och snor runt. Dra igenom den övre. Plopp. Bredden på den här är 16 stycken stolpar. Så vi börjar med att göra 16 stycken luftmaskor. Här har vi 16. Och sen så gör vi 3 stycken extra luftmaskor som blir som den första stolpen. Och sen sätter vi ner i den fjärde ugglan ifrån nålen. Och sen virkar vi stolpar hela första varvet. Så 1, 2, 3, 4. Här ska vi ner. Och om du vill lära dig om hur du gör stolpar så kommer jag länka dig upp i hörnet. Då har vi våran bas på 16 stycken stolpar. Och för att få höjd på det här ska vi göra 3 stycken luftmaskor. De här 3 luftmaskorna räknas som den första stolpen. Sedan ska vi göra 7 stycken till. Och vi ska jobba i den bakre ugglan på arbetet. Så gör ett omslag som vanligt och så hoppar vi över den och vi ska ner här. Och så gör vi vår stolpe. Och då ska vi göra några till. Gå ner i den bakre ugglan.
första stycken. Och det är nu vi ska börja med våran fläta, så nu ska vi göra de här. Och för att göra dem så är det samma teknik som när jag gjorde halsduken på det här sättet. Jag länkar den här uppe i hörnet. Om ni även vill göra en halsduk på samma sätt. Så vi börjar med att göra 15 stycken luftmaskor. Och sen ska vi fästa den här så att det blir en uggla. Detta ska vi göra med en smygmaska. Och vi går in i den främre ugglan framför själva början på luftmaskbågen. Så på den sista stolpen. Och sen går vi in i stolpen mellan de två översta ugglorna. Gör ett omslag och drar igenom de första två och sen drar igenom den sista. Och då har vi fått en uggla som är ihopsatt och fäst. Sen virkar vi de resterande 8 stolparna i den bakre ugglan på stolpraden. Då har vi kommit fram till den sista. Och den virkar vi här uppe i toppen på stolpen för det blir snyggast så. Och det var rad 2. Och då är det dags för rad 3. Och vi börjar som vanligt med 3 stycken luftmaskor. Och sedan virkar vi 7 stycken stolpar i den bakre ugglan. Då har vi kommit fram till våran ögla och då ska vi göra stolpar om den här öglan. Och vi gör 18, tror jag. Annars söker vi till 20 om det ser bättre ut än. Det blev 20 stycken för att det här garnet är ganska tunt. Så att det blev 20 stycken för att få lite volym på den. Sen ska vi också fästa den här och då drar jag ur så jag får en uggla här. Sen går jag in i den första stolpen på ugglan. Och sen så tar jag tag i min loop, min uggla här, och lägger den bakom den stora ugglan. Och drar igenom till en smygmaska. Så att man kan vika ner så att man har den här ugglan framför arbetet. Sedan ska vi virka 8 stycken stolpar. Och här kan det vara lätt att missa den här första stolpen.
som är. Så man får leta på den. Den har vi här. Och så, då är våra basrader klara. Och det är alltså rad 2 och 3 som man gör varannan gång hela vägen upp tills man får den längd som man önskar på sitt pannband. Och vi möts för att göra slutet när ni har virkat den längd ni önskar. Då var jag klar med mitt pannband som jag har mätt över mitt huvud och det täcker öronen och lite ungefär 5 cm är det kvar i nacken och det är lagom för mig eftersom det här är virkat i ett billigt akrylgarn som blir ganska stretchigt. Virkar du i ett finare garn så kommer du inte få samma stretch liksom. Så det kan man tänka på. Jag har redan sytt fast min knapp här. Så nu ska vi fläta ihop de här ugglorna så att vi får en fin liten fläta. Och då gör man på det här viset. Vi ska zooma in. Så. Att man trär ugglan i varandra. Så vi börjar. Och trär i. Och så tar man den alltid den som är bakre. Och stoppar i den främre. Och då, så gör man hela vägen. Och då får man det här flätmönstret. Och då får man det här fina flätmönstret. Och den sista ugglan blir ju perfekt att trä över knappen. Så är den här klar, det här projektet. Missa inte att spana in mina andra videos där jag gör pannband, något jag älskar. Sedan har jag även gjort en halsduk i liknande teknik som man kan matcha med om man vill. Hoppas att du gillar den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera på min kanal. Ha det bra tills vi ses igen. Hej då!